ut på Blazing Stack Track. Och då är det klart igen då, så som det händer lika mycket här hittills som det gjorde i förra. Här är de i alla fall fyra bilar, det bränt in i första kurvan. Oj, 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 vad är det som kommer loss då? En vit Volvo som kommer loss så småningom och sen blir det lite karambolage. Men jäkla vad effektiv den där sanden är. De bromsar upp så de är inne i räcket. Backar och tar nya tag. Vem är det i ledningen då? Vit Volvo i alla fall, den gammal Volvo 140. Kommer kvastande så här så står det härliga till. Det är ett 331 i ledningen. Christian Deisberg från sidan andra kör sönder varandra. Han får jobba nu, start nummer 233 precis i bakhåsarna. Tobias Tisinge från MSK-hammaren. Tobias Tisinge från MSK-hammaren precis i bakhåsarna på Christian Deisberg. Sida Holm där. Ska vi se, de får en liten lucka ner till tredje bilen på tredje plats. Det är med 24. Och det är Benny Ljungdahl från Rödeby. Ner i långkurvan där borta och upp i tallkurvan. Det är en härlig fight om de där två Volvo-åkarna emellan. En gammal F40 och en 240 som jagar livet utav varandra. Det är fortfarande Christian Deisberg, Tida Holm, 10 poäng och hade han efter två gånger. Och vi har Tobias Tising som hade 9 poäng och kan tro att Tobias Tising är sugen att vinna det här hitet. Vi ska se då med Christian Deisberg hur han hanterar det här. Han täpper till perfekt i ledningen. Tising försöker attackera ifrån alla håll, men det är fortfarande Deisberg, Christian Deisberg, Tida Holm som håller ledningen. Och så har vi Tising som kommer och attackerar. Han kommer inte förbi där. Fortfarande Christian Deisberg ifrån Tida Holm i ledningen. Med Hising på andra staten, en härlig fart! Där kommer de sida vid sida, oh vad nära det var som trottar, räcker båda på! Och efter 17 har jag ut det där, men det gjorde de i alla fall. Äkla vilka reflexer de har killarna, och fortfarande Christian Lisberg i ledningen. Han håller teten med Hising som tappar nu. Tobias Hising tappar fram, Tobias Hising blir passerad. Tobias Hising blir passerad utan start nummer 324 upp på andra plats. Det är Benny Ljungdahl från Rödeby och segern. Den kommer säkert att gå till Christian Deisberg från Tidaholm. Sista kurvan kvar här för Christian Deisberg. Tidaholm med sin gamla hund. Kortet tar han vidare till söndagens finalrace. Här visst gör han det. Christian Deisberg i mål där. På andra plats på 324. Som är Benny Ljungdahl från Rödeby. Trea Hising med en framgång som är tillbaka slagen i det. Ja, vi ska. Och fjärde.